Normalt sett så har man 7 dagar på sig att hämta sitt e-handlade paket innan det går i retur. I vissa fall går det även att förlänga till 14 dagar hos ombuden om det skulle behövas. Någonting annat som kan ske är att det är fel namn eller adress på paketet och då kan det också gå i retur. Så dubbelkolla gärna alltid att namnet är rätt, adressen är rätt och fyll gärna i mobilnummer och e-post och liknande som kan göra att du kan bli nådd om det skulle vara någonting.